Utan tak. Ja, första dag för i säsongen. สวัสดีค่ะวันนี้แอลก็วันแรกเปิดหลังคานะคะเปิดประทุนขับรถแอลวันนี้เอา BMW นะคะ M ถ้าทุกมองตรงนี้นี่ M Sport นะคะ205แรงม้าขับเคลื่อน2ล้อหลังคันนี้คือคันที่แบบว่าใช้สำหรับหน้าร้อนซะมากกว่าเวลาแดดออกมาเงี้ยหน้าร้อนฝรั่งจะชอบแบบอย่างมากเลยเปิดประตูนะคะ BMW Zafira M Sport อะ Oh to the fam has craft 6ชมนี่สิกับกระฟินปลันโมเดลโอเคกับมันแมนวิฮอแฮสปอตคนับมันคันเบลียสปอตโอเคสปอตพลัสดัวแอมออโตมอดแบ็กเซลสมคันนี้จะมีลูกเล่นสำหรับคนรักรถนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบเมืองเยตตาบอยวิสกาคาราลิเตเลเกตเยตตาบอยเยตตาซูลเยตตาโมลเมนคาราลิเตซูลสโนดแดดออก
พีก็คึ้มทุกคนแต่แดดมันก็จะแดดทั้งวันนะตามที่ดูen liten bit. Så. Ja, halva. Äntligen fick jag halva. Jag sa en liten. Mm. Jag tänkte att det är bättre att lägga halva på golvet. Mm. Och så får du resten. Så, ja. Det är bra. Mm. Kolla. Mm. Stor kopp. Väldigt stor. Du har en liten kopp. Det räcker. Kolla, så mycket skillnad. Wow, skål. Kom inte att sömna ikväll. Nej. Ingen fara. Vi dricker mycket kaffe om dagen. Ja. Vad heter den? Det som du brukar. Cascino. Så, mozzarella och kyckling. Och vi har här socker. Jättesött. Jättefint. Ja, det är passion, passion och frukt. Pancake. Passion. Passion. Cheesecake. Det är en cheesecake. Mm. Och det här choklad. No. Det är Faris cheesecake. Mm. Så vi är glad. Mm. Den affären du pekar på där uppe, eller den yoghurtbällaren? Yoghurt. Yoghurt, ja. Där älskar barnen att gå alltså. De vill ta godis och läsa sånt. Mm. Det är faktiskt ganska bra. Ja. Den här. Mm. Lite konstigt den här. Kan vi testa den? Den ser nästan ut som en lagad kaka. Ja. Eller en men det är jättegott tycker jag. Ja. Wow. Jo. Är det? Mm. รสชาติเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนำหวานตามกำลังแซ่บตัวเดี๋ยวสมอกอ่ะร้อนมันก็ไม่รู้จะใส่อะไรบ้างสูตรสูตรว้าวคุกร้อนจะเต็มหมดYeah.
ยำยำยำแล้วดันแล้วไม่ถึงสักครั้งเนี่ยSo this was for school. For this school. For the school. So we have food right there. Food is right there, bro.Mycket, så orkar jag köra mycket mer bilen. Om det ser jättemörkt ut ute, så ingen mer sol. Fast jag kan behöva sola hela vägen hem. Du har solat mycket igår. Har du det? Ja. Så jag kör bil hela dagen igår. Jag har kört hela dagen och sola i bilen hela dagen. Ingen jacka. Sola i bilen? Ja. Men nu tar. Nej. Ja, men solen kommer in i bilen. Ja. Ja. Solen kommer in i solen. Ja. Solen kommer in i bilen. Ja. Men man kör bil så solen kommer in. Jag fick en bra bil. Ja, jättebra nu. Alltså solen hittar inte mig i bilen. Jag hittar aldrig mig. När solar jag i bilen? Ja, då är inte. På svensk. Aldrig. Sol aldrig hittar den. Den går rätt igenom va? Men solen bara hoppar på mig. Ja, vi bara träffar bara suger fast. Så, ser du det? Jag ser. Nu har solat så in i en bänken. Dag, en dag räcker. Så jag tar den där. Här får du gasa lite. Sport Plus, det är att den stänger av alla säkerhetskontroller, alltså anti-sladd, anti-spin, så du kan sladda med bilen, ja, det spinna med bilen. Lappar. Ja, det sladdar bil. Exakt, den stänger av allt sånt, så det finns ingen säkerhet kvar, utan du gasar helt själv. Det är jag som säker. Exakt, det är det som är tanken. Det är chaufför som ska vara säker när man väljer plus knapp. Är du säker då? Allt är säkert. Våga med mig, säkert.
Ja, den är en annan klass. Det är en riktig sportbil.